Hej hörni, varmt välkomna till Växjöpodden. Det är lite gråare väder idag tycker jag. Ja, jag blev väldigt förvånad faktiskt. Ja. Jag tänkte att nu har det blivit vår och nu ska solen skina och så ska det förbli. Men okej, jag fattar att det fluktuerar lite vädret också. Det kan ju inte vara vackert jämnt, inte ens i Växjö. Nej, så är det. Ja. Men ett väldigt tydligt vårtecken och ett tidigt sånt har vi ju sett. Det såg man ju när man tog sig hit på morgonen. Sandsopningen. Ja, precis. Det yrde sand här när jag kom in till stan på morgonen här. Så det är ju igång och det är ju... Jag skulle nog säga att det här är väl rekord. Så här tidigt har vi aldrig börjat. Det har någonsin tidigare varit så tidigt. Jag tittade nu senast när vi påbörjade sandsopningen förra året. Och vad jag kan se så var det vecka 16. Och det är vecka 10 nu. Så det är väldigt, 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 väldigt mycket tidigare. Så man kan ju säga så här, vi hoppas ju samtidigt att det inte blir ett bakslag med vintervädret här. Det märker vi. Men då tänker jag liksom att det, jag tycker att det är väldigt bra. Jag pratade med Sofia Stynsberg igår och läste det, de hade skrivit om det hela, att det är ju helt rätt och riktigt. Jag menar, vi har ju fattat ett beslut om att vi ska göra det möjligt för utserveringar att sätta igång året om får man utservering, men att man också liksom ska kunna plocka ut sina grejer så tidigt som bara möjligt nu. Dels utifrån coronapandemiaspekter, men dels också för att man ska kunna utöka faktiskt sin verksamhet och ha lite fler gäster. Och då vill vi ju komma igång med det så fort som bara är möjligt. Och därför då så börjar vi med centrum och sandsopa där så att utserveringarna kan ta plats. Och sen då så fortsätter vi givetvis både i de mindre tätorterna, ytterområdena och de olika stadsdelarna. Enligt en ordning som är föreskriven. Den är ju, det där är en lista som den ändras ju för varje år givetvis. Nu är det vissa som alltid hävdar och mejlar mig och säger att vi är alltid sist, det är ni inte. Nej, det är ett rullande schema. Min stadsdel är mitt emellan den här gången. Jag tycker också att vi har varit sist jämt. Men den här gången så har jag konstaterat att inne i centrum, eller inne i stan, så är Söder sist. Och Rottne ute på landsbygden, tror jag, eller ute i mindre tätorterna. Men nu är det ju då, eftersom vi börjar så här tidigt, så även den som är sist... Kommer vara förra året. Tidigare än den sista var förra året. Och den som är sist i år var ju alltså först förra året. Kan man konstatera. Men centrum börjar vi i alla fall med. Och jag tror att det kommer kännas härligt. Ja, det gör det. Det är faktiskt lite vår känsla i det. Verkligen. Men du, från att gå från någonting roligt till någonting faktiskt lite tragiskt och jobbigt, så har vi ju en flyktingkris som är igång redan. Vi har flyktingkris, absolut. De första flyktingarna har ju redan kommit till både Sverige och Växjö. Och jag tittade idag på morgonen på tv och då kan man väl konstatera att det har väl aldrig någonsin skett en så snabb flyktingström och flyktingförflyttning som det har gjort nu med så många människor på så kort tid sedan andra världskriget i stort sett. Och då var det nog utdraget lite utifrån en lite längre aspekt. Så i Ungern och i Slovakien och i Polen framförallt så är det ju extremt många som har tagit emot flyktingar då från Ukraina. Men så även vi i Växjö. Och i Sverige i övrigt också. Och det, alltså, man måste ju säga att det är fantastiskt att det finns så mycket människor som ändå på frivillig basis ställer upp och hjälper till kring detta. Det vittnar ju om en... vad ska man säga, mänsklighet som ändå finns där. Ibland så tvekar man ju lite grann på sina medmänniskor, men i det här fallet så steppar de upp och dyker upp. Ibland så tänker man, det är ju typiskt just den personen. Men det finns även sådana personer som man kanske tänkte att men det där var ju lite... Nej, men det finns ljusglimtar precis överallt. Och samtidigt då så kan man väl ändå konstatera att det är ju inga stora ljusglimtar man känner när man har en diskussion med Migrationsverk och med Länsstyrelse. För där går det allt annat än snabbt. Och fyrkantigt som vanligt förstås. Ja, nej, men det är faktiskt en aning problematiskt. Och jag och mina kollegor i kommunen nu, både Andreas Olsson då från Centerpartiet, men även faktiskt Socialdemokraterna, är ju bekymrade
bekymrade över läget och bekymrade över liksom att det inte är någon ordning och reda i flyktingmottagandet. Ja. Fastän att man liksom efter flyktingkrisen 2015 och då har man liksom sagt att vi ska inte hamna i detta kaos igen. Man har tillsatt en utredning. En utredning som har visat i stort sett på exakt vad som borde komma till för att klara nästa flyktingkris. Och då har man, det är ju uppenbart att under de här 5-6 åren som man har haft på sig, då har man ju bara suttit på händerna och inte velat röra i denna fråga överhuvudtaget. Det är ju lite som man hoppas att det aldrig ska, att man har resonerat som så här, vi hoppas att det aldrig kommer ske igen för det var så jobbigt att gå igenom, och så stoppar man huvudet i sanden och så följer man liksom inte de råd och riktlinjer som ändå skulle behövt komma till liksom ett mottagningscentrum exempelvis och sådär. Men känner du att det, alltså myndigheterna, de har väl tentakler ute precis som alla andra kan jag tänka mig. Att de har känt att den gällande vad ska man säga, politiska doktrinen att vi ska minska det svenska flyktingmottagandet är det som har spelat in i detta? Ja, det är det givetvis. Det kan man väl säga. Liksom, att det är väl anledningen till att inte Socialdemokraterna vill att ta i den här frågan med tångens. Liksom. Men däremot så har man en skyldighet som regerings statsbärande parti att se till att både rikets säkerhet funkar men också liksom i kris och krig. Och där kan man ju inte bortse ifrån att man har ett ansvar. Och då har man alltså valt att inte göra någonting. Så vi har ju samma system, samma organisation, samma icke-möjlighet som vi har haft tidigare kan man väl konstatera, och vad det renderar i, och det är väl bekvämt för regeringen kan jag tänka mig, men vad det renderar i det är att alltså det hamnar i knät på kommunen. Ja. Och det är ju där faktiskt frågan är lite grann just nu. Ja men absolut. Därför att nu kommer verkligheten i bussar till Växjö, och då är det vi som alltså måste hantera det. Absolut, och i det här fallet så är det ju faktiskt inte ens vårt ansvarsområde, utan vi har ett ansvar då utifrån, ja, det är ju strikt tråkigt och fyrkantigt sådär, och det är inte riktigt så vi fungerar någon av oss just nu, tror jag inte. Men det är ju ändå så att mottagnings liksom processen måste fungera. Vi måste ha koll på vilka vi har i vårt land. Därför har jag varit väldigt tydlig med att säga att vi måste införa ID-kontroller. Bara för att vi kan alltså inte bara öppna upp vårt land utan att vi vet vilka det är som kommer hit. Det är farligt för de som flyr. Det är farligt för de som ska bo på olika anläggningar tillsammans med andra människor. Man måste veta liksom vilka konstellationer det är. Och det är ju inte heller säkert för den härliga liksom öppenhjärtliga Växjöbo som vill ta hem folk i sitt hem, och så vet man inte riktigt vem det är som kommer till en. Det vet man ändå inte. Men sen likadant, precis tvärtom också, måste vi ha koll på, på de som tar emot. För vi vill ju inte skicka hem en särskild flyktingfamilj som är extremt utsatta till precis vem som helst heller. Så det här är liksom, alltså jag förstår att i den akuta situationen så måste vi alla hjälpas åt, och det är klart att då kan vissa nödlösningar vara tvungna liksom. Men så fort som möjligt så måste man ändå ha ett system, men man måste ha struktur och man måste ha ordning och reda i mottagandet, för annars blir det, kan det bli farligt på många olika sätt, och så vill vi inte ha det. Sen är ju de flesta, alltså det är ju liksom sån liten del som kommer förstöra för andra, men det är just bra att få koll på den där lilla delen. Men jag är inte imponerad än så länge över hur det fungerar, men så är jag också då i grunden rätt kritisk. Det är klart att Migrationsverket har skalat ner sin verksamhet, har minskat ner på antalet anställda under väldigt många år nu med ett minskat flyktingmottagande, och det är uppenbart så att man klarar ju liksom inte av att liksom skala upp i den takten som man hade behövt. Jag tror man har kraftigt underskattat flyktingströmmarna till Sverige. Jag tror det kommer att komma betydligt många fler. Ja, det verkar ju väldigt tydligt på de första siffrorna som man hörde att Migrationsverket räknade med. De hänger ju ihop lite kan man ju säga i det sammanhanget. Men då pratade det sig om några tusen. 8 000 tror jag. Ja, och det tror jag vi redan har. Nej, men det kan man väl konstatera att, liksom att 80 000
hade ju snarare varit realistiskt utifrån den flyktingströmmen som var där och då, ja, om Sverige skulle ta sin del, det vill säga 2% utav, ja, EU. Och då vet vi ju att Sverige har ju tagit betydligt mycket mer än sin del tidigare, så att vi skulle lyckats i förhandlingarna här och nu rent av, liksom bara sådär jättesnabbt. Nej. Det tror jag inte heller att vi kommer göra. Nej. Så man får nog räkna med betydligt många fler, betydligt snabbare än tänkt. Och då har vi återigen alltså vår kära länsstyrelse. Alltså jag har goda samarbeten med länsstyrelsen i många olika avseenden. Men det som gör mig så otroligt provocerad, det är att man har då det strategiska ansvaret för samordningen kring flyktingmottagandet. Och nu vet jag vad det betyder. Faktiskt, för det har kokat ner de senaste dagarna när vi har bett om hjälp på olika sätt och sådär. Man har ju samlat in liksom alla de här volontärerna på sina listor och så har man gjort liksom, ja men ett Excel-ark har man sammanställt. Men vi trodde ju vår enfald att det var liksom länsstyrelsen och Migrationsverket då som sen när man får en asylsökande som kommer, eller en ukrainare som kommer hit och registrerar sig, att då ringer liksom... då liksom hör, fixa dem. Ja, men Migrationsverket pratar med länsstyrelsen, så börjar enligt er lista här, vilka kan vi då ta kontakt med? För Migrationsverket har ju skyldighet att ordna boende och sådär. Att de två kunde snacka med varandra då, liksom, och sen så fixar vi det. Och vi fokuserar på liksom att det har våra boenden såklart, akutboende som vi har, ombesörjer liksom viss akut bestånd och så vidare då för de riktigt socialt utsatta som kommer som behöver hjälp med det. Men framförallt då vår största och viktigaste uppdrag, det är att se till att barn får vara barn och att barnen kan gå till skolan och att vi liksom ser till att förbereda de delarna, men även liksom viss sysselsättning för föräldrarna och framförallt också förskola. Och att vi fokuserar på de delarna. Men icke sen icke. De hade alltså sammanställt dokumentet. Det var det som var samordningen. Och det var också, sen så ska vi och där, göra jobbet. Och där slutade det strategiska samordningsansvaret. Ja. Och det gör ju i sin tur, det betyder ju, enligt, det enda sätt jag kan se detta som, det är att det betyder att vi kan hjälpa er i teorin, men inte i praktiken. Mm. Det är vad det strategiska samordningsansvaret betyder. Ja. Så jag är inte ett imponerad. Excel-ark helt enkelt. Mm. Ja, eller ni får hjälp i teorin, men inte i praktiken. Nej. Ja, men vi lämnar det här. Vi kommer fixa detta ändå, men det hade varit bra att veta från början, för det innebär ju då att då hade vi, alltså jag är mest orolig över att vi nu bygger upp nya organisationer och ny struktur och dubbelarbetar. Och så blir vi sjukt ineffektiva och så hamnar folk mellan stolarna och det blir helt enkelt inte jättebra. Det här är ett typexempel på när organisation ska komma uppifrån. Därför att det ska vara likvärdigt och att det ska finnas överallt. Och det är då de inte tar det ansvaret. Så kan man väl säga. Så kan man definitivt säga. Ja. Nej, men det här är ju fortsättning följer. Detta kommer vi få leva och prata med länge och mycket. Så det är ju inget snack. Anledningen till den här flyktingkrisen är ju givetvis Ryssland och Putins anfallskrig i Ukraina. Och det finns ju historiskt sett när större delen av den östra delen av Europa låg under Sovjetunionens förtryck, så startade ju bland annat Gunnar Hökmark det som då kallades för måndagsrörelsen. Det var ju ett sätt att protestera mot det förtryck som fanns i Östeuropa. Den rörelsen har ju återuppstått nu. Absolut. I den här krisen. Ja. Och har även och finns även här i Växjö och har demonstrationer på måndag lunchar här i stan. Så känner du att du vill vara med och visa ditt missnöje med den här krigssituationen, så tycker jag att du ska ta en lunch och komma ner på stan. Och det är bara en del av en lunch. Jag säger, detta är snabba manifestationer. Korta appeller från några som kan säga någonting om man känner för det eller något annat innehåll. Och sen så är det över på en 5-10 minuter. Så man har ju gott om tid för att sedan gå och äta lunch också. Kan man väl säga.
Men måndagar klockan 12 vid Spik i Skåne. Varmt välkomna. Och vill du engagera dig och kanske hjälpa till att rodda det här, ja, då får du jättegärna höra av dig till, du kan skriva i kommentarsfältet eller höra av dig till mig eller Ulf direkt. Och det kan ju faktiskt vara så här att någon av er som lyssnar befinner er i någon annan kommun och känner att det här skulle vi vilja göra i vår kommun. Ja, men det är bara att göra. Gör det. Det går jättebra. Se till att ordna ett tillstånd bara så att ni inte blir ivägskasade. Så löser det sig. Fast då skulle det i sådana fall ge media och kanske ett större arrangemang kan få. Nej, jag bara skojar. Jag gör det ordning och reda även här. Ta det inte som ett tips kanske. Nej, gör inte det. Nej. Eller. Ja. Du, kopplat till det här och den situationen som detta har lett till, den rent säkerhetspolitiskt, har ju lett till en del diskussioner kring det som vi moderater har tyckt och tänkt länge, nämligen ett svenskt NATO-medlemskap. Och vi har ju förstått på det som har hänt i vårt grannland Finland att de är väldigt nära en ansökan, skulle jag säga idag, med en undersökning. De ska ju nu, jag tror att det är i slutet på mars, de ska finska riksdagen ska få en utredning presenterad för sig om ett NATO-medlemskap. Och det verkar ju till och med som de finska socialdemokraterna har svängt i den här frågan och numera också är för ett NATO-medlemskap. Man är definitivt för en NATO-option i alla fall, och det är väl det vi tycker då att vi borde göra från Moderaternas sida, att gå hand i hand med Finland så att vi också har NATO-option på samma vis, och sen att man inte, och att man helt enkelt för den diskussionen, den politiska diskussionen som man vågar föra i Finland och även då faktiskt inom socialdemokratin i Finland, den borde vi också även ha här. Men just nu känns det ju lite som att man sitter FN och liksom sossarna har lagt in ett veto i den här frågan för att man bara vill stänga dörren och gräva ner det för att man är livrädd över vad ryssen ska säga. Magdalena Anderssons tal häromdagen vittnade ju verkligen om den här svenska räddhågsenheten och som faktiskt spelar Putin direkt i händerna och liksom ja, man mer eller mindre erkänner öppet att liksom vi ska minsann inte gå med, nej, precis, vad som ska hända och hur Putin ska reagera. Och då är liksom vår viktigaste princip i allt detta att inget annat land än det enskilda landet ska liksom kunna bestämma eller ska bestämma över sin egen säkerhetspolitiska liksom tillhörighet. För det hon faktiskt sa, det var ju att ett svenskt NATO-medlemskap eller begäran om ett NATO-medlemskap skulle skapa instabilitet. Och jag kan ju förstå att den ilska som idag finns i Finland över det här uttalandet, där man då, man skulle ju lätt kunna tänka sig att om det skulle vara så som Magdalena Andersson säger, att ett svenskt NATO-medlemskap skulle alltså förvärra situationen. Vad skulle då inte ett finskt NATO-medlemskap göra? Det skulle ju fullständigt spränga alla gränser. Ja. Och alltså, det är ju verkligen inte det som finnarna vill. Och framförallt inte inför att de ska fatta ett sånt här beslut, så vill de ju inte att svenskarna ska komma in och sabotera hela det här underlaget. Nej, och det här, jag läste i Financial Times, tog upp Magdalenas uttalande och så vidare, så det här är ju inte bara liksom Finland som diskuterar och berör detta, utan det är ju generellt sett liksom över hela världen som detta diskuteras nu. Men som sagt, jag tror att de försökte släta över det lite och liksom dra tillbaka, men detta visar återigen att liksom försvars, utrikespolitik och det är liksom inte Magdalena Anderssons hemmarena. Nej, nu är det andra fadäsen på ganska kort tid där hon inte liksom har ordning och reda vare sig på semantiken, definitioner eller för den delen vad det är hon säger. För menar hon det hon säger, så har hon ju redan gett vika för ryssen. Och jag tycker inte att Putin ska diktera vilken väg vi väljer i Sverige, utan det ska vi göra själva.
Verkligen. Mm. Mm. Så vi står fast. Vi har stämmobeslut sedan jättemånga år tillbaka. Ja. Så vi är ganska liksom... Man kan väl säga så här att sossarna greppar lite grann efter halmstrån i utrikes- och säkerhetspolitiken. Och har nu ändå... Det får man ju ändå ge dem då, att de har svängt. I alla frågor. Ja, men det gör de ju, men man får ändå ge dem lite cred när de svänger åt rätt håll. Mm. Och följer efter det vi tycker. Nu tycker ju Socialdemokraterna i Sverige, vilket de aldrig har gjort tidigare, att just den här, nu vet jag inte vilken artikel det är i EU-fördraget. Femma, va? Där som då NATO säger att om ett medlemsland i EU blir anfallet så ska alla andra EU-länder är skyldiga att hjälpa till till varje buds stående medel. Men detta är ju deras escape road. Ja, som precis, tänker, för att slippa NATO-medlemskapet exakt. Lite grann. Ja. Och då får man ju säga så här att det är ju... Visst, det är bra att EU har den här klausulen mellan sig, för det är ju för att skapa en enighet. Men problemet är ju att EU har ju inget försvarssamarbete. Nej. Det försvarssamarbete som existerar, det är ju NATO. Och vill man ha hjälp i en krigssituation så är det ju NATO. Ja. NATO är det bästa strandskyddet. Mm, definitivt. Mm, så är nej, det. Men vi får se. De kommer svänga i fler frågor och de kommer glida och de kommer sådär. Det enda jag tror faktiskt kommer ändå stämma, det är ju det Peter Hultqvist säger, att vi kommer inte gå med i NATO under min tid som försvarsminister. Nej, utan för vi gör vi efter valet. Ja, efter valet gör vi det. Precis. Mm. Ja. Det finns fler frågor där vi skulle vilja att de svängde med oss. Mm. Bränslepriserna är ju en sån fråga som faktiskt idag oroar väldigt många svenskar. Alltså jag vet inte hur många människor jag talar med som faktiskt undrar över hur de ska få ihop sin ekonomi. Ja, nej, de bor på landsbygden här utanför och har två och någon har tre barn som de vill skjutsa till olika aktiviteter. Men med de här bränslepriserna finns det ju inte en möjlighet. Nej, det blir tufft. Och jag menar, vi har ju diskuterat elpriserna tidigare, du och jag, i de här sammanhangen. Och jag menar, de är ju alltså då de samma. De nådde väl nya höjder i förrgår, tillfälligt förvisso, men det är ju ändå det som påverkar extremt mycket. Så höga elpriser, lägg det till liksom höga livsmedelspriser, en stigande inflation. Allting höjs ju på grund av detta. Och sedan liksom har vi då liksom 27 spänn liten för dieseln. Och då ska vi komma ihåg, då säger sossarna, det är så hemskt nu för nu skjuter drivmedelspriserna i höjden för att det är krig i Ukraina och Putin och så vidare. Putinpriser. Fast nu är det så att Putinpriserna, de läggs ju ovanpå sossepriserna. Mm. För jag menar, det är inte så att vi har haft billiga drivmedelspriser tidigare och det är ju inte så, alltså Magdalena Andersson har väl höjt skatten på drivmedel flera gånger. Sen så vann vår budget så att vi kunde sänka den något. Men jag menar, det blev ju blygsamt. Det får vi ju ändå erkänna. Ja, det blev inte en krona, det blev en halv krona. Ja, och det var för att vi skulle få en majoritet för det. Exakt. Mm. Och då kan man också konstatera att anledningen till att Liberalerna inte röstade för vår budget nu i höstas var just på grund var för att man inte tyckte det var tidsenligt med att sänka bensin- och dieselpriserna. Nu så har de ändrat sig. Ja, men detta har ändrat sig. Så det är fler än sossar som kan ändra sig. Men det är ju bara synd att inte Liberalerna var med oss redan i höstas. För det tror jag hade gynnat dem både på kort och på lång sikt. Men sen ska syndaren vakna. Ja. Men vårt förslag igår. Ja, det är att sänka priset vid pump med 5 kronor liten för dieseln. Och motsvarande mängd för bensinen. Nu är det ju så här att dieselpriset, eftersom man i och med ökningen av inblandade reduktionsplikten ja,
så är ju priset högre och också skatterna högre på diesel. Precis, jag tror det är 3 kronor i grund och botten med de andra förslagen när det gäller sänkt skatt och så vidare. Sen så är det reduktionsplikten då, att vi liksom minskar ner på den som slår då, så det blir 5 kronor ungefär för diesel per liter och sen så är det något mindre då för bensin, men inte speciellt mycket mindre. Nej. Så en 4-5 kronor i sänkt pris per liter för både bensin och diesel. Mm. Det förslår vi nu, ett skarpt förslag i riksdagen som vi hoppas då att vi ska få majoritet för, just för att helt enkelt barnfamiljer boende på landsbygden som är beroende av 2 bilar eller en bil räcker det för 17, men 2 bilar låt säga ännu värre då för att ta sig till och från jobbet. Jag är ju orolig över hur detta kommer påverka arbetslösheten och arbetsförmågan, för man måste börja med att konstatera att gå från exempel att jobba halvtid men att ta sig till och från jobbet, det blir ju liksom den stora kostnaden. Och att då vara arbetslös och ha de förmåner som finns med att vara arbetslös liksom, i med olika bidragssystem och så vidare, försäkringar, omställningsförsäkringar. Precis. Att då gå ifrån, vi har pratat om detta jättemånga gånger, att i Sverige så lönar det sig alldeles för dåligt att gå från arbete eller från bidrag till arbete. Och det måste ändra sig. Därför vill vi ha bidragstak och så vidare. Men lägg då där till, jag menar, ofta är det så här, de flesta människor vill ju jobba och göra rätt för sig. Men då ska du ändå, du ska ha mat, du ska ha arbetskläder och framförallt ska du transportera det till och från jobbet. Och när då att transportera det till och från jobbet blir så otroligt dyrt. Det är ju klart ett incitament för att ta ett arbete när man redan har det tufft att betala elräkningen och betala mat och så vidare, att de är det. Så förlorar du de facto att gå till jobbet initialt kanske, ja men då kanske man hellre väljer att stanna hemma. Tröskeln blir högre helt enkelt. Ja, och ser man ut från andra perspektivet då, så blir jag också orolig, för jag menar, detta slår ju väldigt hårt gentemot vissa branscher. Transportbranschen exempelvis och så vidare. De har haft det inte jättedåligt under pandemin i övrigt, kanske tidigare, men nu blir det ju otroligt tufft. Taxichaufförer tänker jag, som har liksom gått på knäna under pandemin och sen nu liksom kommer ha tufft att få ihop liksom tankningen till bilen. För att liksom, folk är fortfarande inte då riktigt kommit igång och åker taxi i den utsträckning man kanske gjorde tidigare. Jag pratade med en lastbilschaufför häromdagen som sa det att nu kommer ju de polska lastbilarna att ta ännu större marknadsandelar i Sverige. Därför att de har redan försett sina lastbilar med extra stora tankar. De tankar fullt i Polen. Och sen så kör de upp i Sverige och konkurrerar ju inte på lika villkor med de svenska lastbilschaufförerna på det viset. Men snart är det väl så att man själv kan åka ner och tanka i... Jag såg, i Finland kostar så då en liter diesel 22,05 och i Lettland kostar den 18,82 och i Sverige då 26,97. Det var siffror tror jag från igår eller förrgår. Och jag menar liksom... De har Putinpriser nu, det är inget snack om saken. Men vi har sossepriser plus Putinpriser. Dubbelsosse. Ja, det är ganska enkelt att göra någonting åt. Vår lösning är inte särskilt komplicerad och skulle kunna genomföras direkt. Ja, vi får se vad utfallet blir. Vi lägger ett skarpt förslag om det. Och jag menar, det här är ju faktiskt, det här är viktigt för väldigt många människor som bor på landsbygden i vårt land. Det är väldigt många människor som bor på landsbygden i vårt land. Ja, men alltså, och det räcker för 70-åringen att bo, alltså vi bor inte på landsbygden, eller jag bor inte på landsbygden. Men jag menar, vi är ju beroende av bilen. Min man jobbar i en annan stad. Och förvisso kanske han skulle kunna, vad heter det, ha pendlat mer med tåg, men det är ju väldigt många som inte har valmöjligheten att ta bussen till jobbet eller ta tåget till jobbet eller ta tunnelbanan till tåget, för det går alltså ingenting utanför husknuten, och det måste man liksom ändå ha respekt för och förståelse för, och det känns inte alla gånger så att man har det. Nej. Och som av en händelse så hade vi faktiskt Moderaternas talesperson i miljö, klimat och energifrågor på besök här. Jessica Rosenkrantz, fantastiskt rolig. Jag har tjatat på henne länge, ska jag säga, att hon ska komma och besöka Europas grönaste stad. För hon måste ju lära sig av de bästa. Nu är hon ju ganska liksom med på banan, kan man
krasst konstatera, hon är ju fantastiskt duktig, Jessica. Och kan ju jättemycket och är jätteduktig. Men det är klart att, att komma till liksom en av de bästa miljökommunerna i Sverige, det är klart att det blir extra roligt såklart. Ja. Och vi hade ju tema för dagen, väldigt mycket det som ligger oss väldigt varmt om hjärtat, vårt gröna guld, det vill säga skogen. Så under förmiddagen så var hon med René Schermillo och Sofia Stynsberg och träffade Vida. Familjärt, ja, delvis i alla fall. Men vi, sågverket i Vislanda och den stora sågverkskoncernen. Och där gjorde hon då besök och ja, men helt enkelt liksom tittade på den hårdvalutan, så här, trädet in, plankorna ut. Och sen så pratade vi träbyggnation, såklart. Det som är en av Växjö kommuns verkliga spjutspets liksom, när det gäller det hållbart byggande. Men sedan på eftermiddagen, efter vi pratade lite sjörestaureringar och träbyggnation igen, så begav vi oss då, jag och René, till Veab med Jessica Rosenkrantz, som då är vårt flaggskepp. Fossilfri uppvärmning, test på liksom att göra flygbränsle nu och biobränsle, koldioxidinfångning och sådär. Så vi ligger ju absolut längst fram. Och då så sa vi på att det var inte så länge sedan jag skickade in den sista torven i vår uppvärmning. Så konstaterade jag att det var ju 2019. Ja. Det är ganska länge sedan. Så nu har vi ju varit helt fossilfria när det gäller uppvärmningen då. Sen 2019. Sen 2019 i veckor då, i december förvisso då. Och det är ju enastående kul att få visa upp. Och sen de här nya projekten då, dels då med biobaserat flygbränsle som jag tror på supermycket eftersom jag gillar flyga, och sen så även den här koldioxidinfångningen då. Så jag tror att hon hade med sig en hel del matnyttigt. Ja. Och så fick vi hoppa i flishögarna också. Det är ju alltid lite roligt. Det är det bästa. Och man kan ju säga att det finns ju faktiskt väldigt goda förutsättningar för att fortsätta att vara den gröna högen som hon hade med sig på en slide när hon höll föredrag för några moderater här på kvällen. Just därför att vi faktiskt genomför miljöpolitik på riktigt. Och de bästa miljökommunerna i Sverige är alltså moderatstyrda. Det är också viktigt att komma ihåg. Det är bra att komma ihåg om man gillar en bra miljö och verkligen vill att skattekronorna ska göra nytta när det gäller miljösatsningar. Jaha, annars här lite på slutkläm så tänker jag så här, vi brukar prata om vad vi ska göra till helgen. I den här helgen ska vi faktiskt till samma ställe. Vi ska umgås, det är så härligt. Ja. Och det är ju faktiskt, jag tycker fortfarande, jag känner fortfarande det här att fan vad kul det är att få träffas på riktigt. För jag har fortfarande lite kvar det här med abstinensen. Men jag tror att du kommer känna så länge, för det är ju med anledning av dem du får träffa då också. Det är ju inte alla som känner så, tänker jag, bara att de är inte lika roliga som vi är. Nej, så, du tänker så, ja. Nej, men det, visst är det härligt. Vi ska åka iväg på kickoff. Ja, nya och gamla moderatgruppen i Växjö kommun, fullmäktige. Det ska bli superspännande, för det är ju några nya som man inte känner lika väl som man känner de gamla som pekar på mig. Det ska bli väldigt kul faktiskt. Och just att det liksom helt ärligt, givetvis så att det är klart det blev lite hack i igångsättningen med ett krig i Europa. Men jag tänker liksom att vi är ju vana vid att liksom hålla många bollar i luften, och det klarar vi nu också. Så nu är fullt fokus på att givetvis lösa de problem vi har här och nu, men framförallt så måste vi ju mäkta med, och det gör vi ju, att ställa in fokus på att vinna valet 2022, men framförallt också om vad vi ska göra nu. Vad ska vi då göra sedan? Fram till 2026? För det är ju givetvis, det är ju så, det tror jag att de flesta av er nog ändå känner, att politik och vad som vinner val, man vinner inte val på att man har varit duktig tidigare. Nej, man måste ju faktiskt visa väljarna att man har någonting att komma med inför framtiden. Precis. Och det ska vi nu ta fram och visa. Och formulera. Ja. Skitspännande. Superkul. Ja.
Det är som vanligt, valrörelse är det roligaste som finns. Mm. Och därför är vi supertaggade på att fortsätta. Ja, vi ska inte säga att vi drar igång, för det har vi redan gjort. Men vi ökar takten. Betydligt. Ja. Med det hörni, så tackar vi för oss idag. Kul att ni tittade och lyssnade på oss. Välkomna tillbaka. Vi hörs och syns. Topp. Hej då. Hej.